Jag ringer om Leilas begravning. Och nu är det så att jag behöver nog be dig att inte komma. Ja, för det var Leilas önskan. Att jag inte skulle komma. Nej, inte att inte just du skulle komma. Vad gör du själv? Bjuder in folk till begravning utan att ens fråga mig. Satans kärring. Men det är ju hennes mamma. Ja, och nu när inte Leila mera finns så behöver jag inte ha med henne att göra heller. Och vad gjorde du för henne? Vad är det? Elämää kuoleman jälkeen. Elokuvateattereissa 6. maaliskuuta.